Ända sedan jag var liten så har jag känt mig lite annorlunda och inte varit som alla andra. Och ändå dröjde tills jag fyllde 40 år innan jag vågade vara mig själv. Och utan mina arbetskamrater som chefers stöd så hade det nog tagit ännu längre tid. Jag vågade inte komma ut först offentligt helt och hållet, så jag började på arbetsplatsen. Och när jag fick en sån stort stöd på arbetsplatsen, chefer och kollegor, så till slut så vågade jag komma ut offentligt på Facebook och skriva ett meddelande på min 40-årsdag. När jag skulle prata med min chef första gången om att jag var trans, så på vårt PhD-samtal vi gick igenom det vi skulle göra, och sen när jag väl skulle samla mig mod och berätta så vågade jag först inte, utan men då började chefen säga att det var någonting jag ville berätta, men och då började han på något sätt, jag vet inte hur, men ge mig lite stöd och ja, att jag lät mig ta tid att våga prata om det här, och så plötsligt så bara berättar jag inte nu så kommer jag ångra mig resten av mitt liv, så att då berättar jag allting. Och chefen var så extremt förstående, så satt och pratade flera timmar efteråt, och det skulle bara vara ett kort möte vi skulle ha, så det blev grymt bra. Efter att ha pratat med chefen så gick jag runt i alla skiftlagen och pratade om mig själv för alla skiftlagen, och det var positivt och neutrala. Men de flesta tyckte det var starkt och jag hade blivit stolt över att jag vågade berätta för dem. Så att det var kollegorna är med mig till 100%. Om det är någon som är säger något dumt, så rättar de varandra eller någonting, och de hjälps åt och stöttar mig i den jag är. Innan jag vågade komma ut helt på jobbet så kände jag mig hemma på arbetsplatsen, så vågade jag inte riktigt prata i situationer där det blev kom lite för nära mig själv, så att då höll man tyst istället för att prata. Men nu efter man kommit ut så vågar man prata i situationer, och kollegor har kommit närmare, och det är mycket trevligare arbetsplats nu. Thank you.